bagley bagley box. Hur många pinnar står upp? Jim Mango. Jim Mango, ja. På bag in box. 100% naturliga smaker. Och vad sa vi, 50% socker. Ja, ungefär 11,5% alkohol är det i alla fall. Det är det jag tycker i. Ja. Men det är bara 12 serveringar per box. Ja, 1,5 liters kanske kan vara bra. Så man slipper diabeteschocken. Man ska försöka trycka i sig den här helt själv. Men det är alltså gin, mango och citron. Ja. Luktar citrondiskmedel? Och är så knasigt så att det är larvigt. Ja. Det är som att tugga på en sockerbit. Det blir lite smak. Jag tror på lite Sprite i den kanske. Blanda ut sockret så tar vi lite sockerdricka. Så att späda ur det. Det räcker inte. Det får vi se. Nej men det är för tokigt så. Ja. Men det smakar ju en söt drink. Det är alltså 37,5% socker. Och sen så har man slängt i lite glukossirap också för säkerhets skull. Det är bara för smakens skull. Mm. Ja, nej men precis. Att... Nej men även i en vanlig ting, när du gör med sockerlag så kan det ju vara väldigt söt. Men det här blir ju, här har man gjort helt tokigt. Ja, men man brukar ju inte ha 50% sockerlag när man blandar drinkar med sockerlag. Man tar en centiliter eller två på sin höjd. Obalanserat kan vi säga. Det kan vi säga. Rolig idé. Gör om, gör det bättre. Gör om, gör rätt. Spritfabriken i Danmark. Ni kan bättre. Ni kan inte sämre i alla fall. Det är svårt att tänka mig. Jag vet också om det är gjort för att det ska kunna hålla så länge som möjligt. Det där ska man söta upp det. Det ska vara någon slags lite konserverande effekt av sockret också. Ja, men man behöver inte ha så här mycket socker. Det är ju larvigt mycket. Det ska inte vara ren sockerlag. Den där tanken är att det här ska vara en färdigblandad drink. Du ska ju kunna dricka den direkt i boxen. Tanken är så. Mm. Men det har inte kommit än. Man kanske behöver ha 10-12 meter danskt vinerbröd och bara trycka i sig medan man ligger där. Ja, kan vara. Vi får se vad nästa gång erbjuder. Ja, förhoppningsvis bättre. Titta får ni se. Ha det!